30 sekunder. Då är vi klart för start för dagens kvallopp. Klart. Ett. Två. Kör. Och då var vi iväg i dagens kvallopp. Vi har i kategori A, nummer 1, Skärgårdens Vultori. 2, Gransjöns Korint. Kategori B har vi 3, Smedens Victoria, 4, Ditis Gördis och 5, Luxury.
Och då har vi alla ekipage i mål. Och banan är öppen för värmning igen. Vi har strax det.